Jag heter Kristina Lindqvist och gjorde förra året en skrämmande reportageresa till Litauen, ett grannland som hotas av abortförbud. Varje år görs 500 000 osäkra aborter i Europa, vilket leder till lidande och död för väldigt många kvinnor. Abort tillhör idag hälsoområdet inom EU, vilket innebär att varje land själva bestämmer över sin lagstiftning. Men min fråga är, kommer du att driva abort som en grundläggande mänsklig rättighet för alla kvinnor, oavsett nationalitet? Tack.